32, 62. Ito rin yung A, B, C, R, D, E, o F, G para transversal. Transversaler. Ang mga rodas, C, D, E. D, E, G, F. O F, G, B, O. Har likastura orior. So, om det här är A. Det är också A. Det är också A. Så är det A. Det här är D. C, E. Och det här är F, C, G. Och det här är A, B, C. Så orgen är A för den här. Men för den hela den här så har vi två A. Så har vi, och den här hela den här. Nej, hela nu är det. 3A. Så att förhållandet mellan arjorna är arjor. I triangel vi har 1, 2, 3. Och arjeskala är hela tiden arjeskala är hela tiden kvadraten av längdskala. Kvadraten. Tar man motsatsen så tar vi roten ur till båda. Så längden då. Har den här. 1. Roten ur 2. Roten ur 3. Så om den här hela den här. Den här är ruten ur 3. Den här är ruten ur 2. Och det måste vara att den här är 1 då. För att få den här, bara den här. Så har vi hela AC. Så har vi FA. Är lika med hela AC som är roten ur 3. Minus den där hela den här CF som är roten ur 2. Och CD är 1. Så FA nu dividerat med CD, FA är roten ur 3 minus roten ur 2 dividerat med CD är 1. Och bestäm det exakta förhållandet. Så förhållandet mellan FA och CD är roten ur 3 minus roten ur 2. Det var den.